Lektion 1. Firar barndomens milstolpar. Det är fantastiskt hur snabbt bebisar växer. Ett ögonblick är de små och ömtåliga. Verkligen. Och sedan, plötsligt, rullar de över, vilket är en så härlig milstolpe. Jag minns första gången min lilla rullade över. Det var så mycket spänning. Det är spännande att bevittna dessa små prestationer. De ger så mycket glädje. Och sedan kommer det ögonblick när de ler för första gången. Det smälter verkligen ditt hjärta. Dessa leenden är som små solstrålar, eller hur? Absolut. Varje skratt känns som en fest i sig. Och kramar och kyssar som följer gör allt ännu mer speciellt. Ja, varje kärleksfull gest stärker banden mellan förälder och barn. Har du upplevt glädjen att bevittna den första tanden ännu? Ja, jag blev förvånad över hur snabbt det dök upp. Den första tanden är en så viktig milstolpe. Det betyder att växa upp. Det är konstigt hur något så litet kan ge sådan glädje. Men det betyder också ankomsten av tandproblem, eller hur? Ja, den delen kan vara utmanande. De små stunderna av obehag kan vara tuffa. Tack och lov, lite krama och TLC kan lindra obehaget. Det är sant. En kärleksfull kram gör ofta underverk för att lugna en noga bebis. Dessa tidiga stadier är fyllda med värdefulla minnen. Det är de verkligen. Jag tar ständigt bilder för att värna om dessa stunder. Det är en lysande idé. Varje foto berättar en historia om deras tillväxt. Jag önskar att de kunde förbli små för alltid, så bitterljuvt som det kan vara. Ja, men varje steg ger nya glädjeämnen och milstolpar att fira. Mycket sant. Jag ser fram emot alla äventyr framöver. Det gör jag också. Föräldraskap är en vacker resa fylld med kärlek och skratt. Här är alla stunder som ännu inte kommer. Lektion 2. Fördelarna med regelbunden träning. Jag har börjat gå till gymmet regelbundet. Det är underbart. Konsistens är nyckeln i fitness. Det är det verkligen. Vilken typ av övningar tycker du om? Jag älskar en blandning av styrketräning och cardio. Det håller saker intressanta. En balans är nödvändig. Jag brukar fokusera på tyngdlyftning. Tyngdlyftning är fantastiskt för att bygga muskler. Tränar du för något specifikt? Förbättra bara min totala styrka. Jag vill känna mig mer energisk. Det är ett fantastiskt mål. Har du märkt några förändringar sedan du började? Definitivt. Jag känner mig starkare och mer självsäker. Förtroende är en fantastisk fördel. Hur ofta går du till gymmet? Jag försöker gå minst 4 gånger i veckan. Det är imponerande. Följer du en viss träningsplan? Jag har följt en som riktar sig till olika muskelgrupper varje dag. Att dela muskelgrupper är smart. Det möjliggör korrekt återhämtning. Exakt. Jag inkluderar också lite cardio för att hålla mitt hjärta friskt.
Cardio är viktigt. Jag tycker ofta om att springa på löpbandet. Löpning kan vara ganska avkopplande, särskilt med bra musik. Håller med. En bra spellista gör hela skillnaden. Deltar du också i några gruppklasser? Ja. Jag älskar yoga och spinnklasser. De är roliga och motiverande. Det låter energigivande. Jag har funderat på att prova en spinnklass. Du borde. Stämningen är spännande och instruktören är inspirerande. Jag kommer att lägga till det i mina fitnessmål. Vad sägs om rutiner efter träning? Jag ser alltid till att stretcha och återfukta. Återhämtning är viktigt. Absolut. Jag har lärt mig att vila är lika viktigt som träningen. Ja, våra kroppar behöver tid att läka och växa sig starkare. Jag känner mig mer motiverad bara att prata om detta. Låt oss fortsätta uppmuntra varandra att nå våra fitnessmål. Definitivt. Här är vår hälsa och regelbundna gymbesök. Lektion 3. Shoppingäventyr. Köpte du något specifikt idag? Jag köpte ett par nya jeans och en härlig tröja. Det låter jättebra. Vilken typ av jeans valde du? Jag valde en klassisk design. Med hög midja. De är mycket bekväma. Jeans med hög midja är trendiga. De kan utformas på så många sätt. Exakt. Jag kan bära dem med olika toppar varje säsong. Och vilken färg valde du? Jag valde en mörk denim. Det går bra med nästan allt. Smart val. Mörka jeans är alltid mångsidiga. Tack. Vad sägs om dig? Hittade du något? Jag köpte en snygg jacka som fångade mitt öga. Berätta mer. Hur ser det ut? Det är en snygg läderjacka i en rik brun färg. Det låter fantastiskt. En läderjacka ger en kant till alla kläder. Jag håller med. Det kan förvandla en avslappnad look till något elegant. Planerar du att bära ut den ikväll? Ja, kanske. Det skulle vara perfekt för en middag på den nya restaurangen. Det är en bra idé. Atmosfären kommer att matcha din jacka. Jag hoppas det. Vill du följa med mig på middag? Jag skulle gärna vilja. Det skulle vara ett härligt sätt att fira vår shoppingframgång. Låt oss planera våra outfits tillsammans då. Ja, en modevisning innan vi åker ut låter kul. Jag ser fram emot det. Vi kan inspirera varandras stilar. Absolut. Det är alltid roligare att shoppa och klä sig tillsammans. Här är fantastiska fynd och roliga nätter framöver. Lektion 4. Njut av nöjesparker. Det är ett så bra sätt att ha kul med nära och kära. Ja! Spänningen med åkattraktioner för alla närmare varandra. Har du provat berg- och dalbanan här? Det gjorde jag. Det var spännande
och lite skrämmande på samma gång. Jag kände på samma sätt. Adrenalinrusningen är oförglömlig. Absolut, jag kunde inte sluta skratta hela tiden. Vad var din favoritdel av resan? Jag älskade den plötsliga nedgången. Det kändes som att flyga. Jag håller med. Den känslan är därför jag gillar berg- och dalbanor så mycket. Har du provat Pariserhjulet än? Inte än. Jag hoppades på att fånga solnedgången från toppen. Det är en utmärkt idé. Utsikten måste vara fantastisk. Det skulle vara det perfekta sättet att koppla av efter all spänning. Plus, det är trevligt att dela en stund tillsammans medan du är där uppe. Föredrar du spännande åkattraktioner eller mer skonsamma? Jag tycker om en blandning av båda. Spännande åkattraktioner får mitt hjärta att slå, men mjuka åkattraktioner är avkopplande. Det är vettigt. Det är skönt att ha variation. Låt oss inte heller glömma karnevalspelen. Har du spelat någon? Jag försökte lyckan vid ringkastningen men misslyckades eländigt. Åh nej, dessa spel kan vara knepiga. Jag hade bättre tur på dartspelet. Jag kanske behöver några tips från dig för mitt nästa försök. Jag delar gärna med mig av mina hemliga tekniker. Perfekt. Låter som en rolig utmaning. Övergripande. Att spendera tid på en nöjespark är alltid ett stort äventyr. Jag håller helt med. Det skapar varaktiga minnen med vänner och familj. Låt oss njuta av varje ögonblick medan vi är här. Här är mer skratt och spänning idag. Lektion 5. Navigera i en komplex värld. Detta är en farlig värld där ondskan arbetar och närar de sinnelösa. Verkligen. Det känns ofta som att negativa influenser finns överallt. Det är oroväckande hur lätt felinformation sprids i vårt samhälle. Ja, människor accepterar ofta falska påståenden utan att ifrågasätta dem. Det är därför kritiskt tänkande är så viktigt idag. Absolut. Vi måste lära oss att analysera information noggrant. Konsekvenserna av okunnighet kan vara allvarliga, eller hur? Utan tvekan. Okunnighet kan leda till rädsla och splittring. Har du lagt märke till hur sensationalism i media bidrar till denna fråga? Mycket så. Sensationella nyheter distraherar ofta från sanningen. Det verkar som att fokus på drama kan överskugga mer pressande frågor. Rätt! Äkta problem går ofta obehandlade medan människor jagar rubriker. Det leder till en kultur av självbelåtenhet och distraktion. Distraktion. Exakt. Det är viktigt för individer att ta ansvar för sin tro. Jag håller med. Att utbilda sig skapar en grund för bättre beslutsfattande. I en värld fylld av kaos kan kunskap stärka oss. Ja. Att hålla sig informerad kan hjälpa oss att konfrontera farorna runt oss. Jag tror att det är lika viktigt att främja empati. Varför tror du att empati är viktigt i detta sammanhang? Det hjälper till att överbrygga klyftor och låter oss förstå andras perspektiv.
Det är väldigt insiktsfullt. Förståelse kan leda till läkning. Ja, det är ett sätt att motverka den tanklösa negativitet vi ser. Låt oss hoppas att fler människor omfamnar kunskap och empati. Absolut. Tillsammans kan vi skapa positiv förändring i våra samhällen. Här är att stärka oss själva och andra. Lektion 6. Den spännande historien om minstrel shower. Jag läste om hur Foster deltog i minstrel shower under sin tid. Det är intressant. Uppträdde han där också? Han försökte ofta få artisterna att sjunga sina låtar. Jag kan tänka mig att de skulle vara angelägna om att visa upp nytt material. Ja, men ibland stjäl artisterna hans låtar utan kredit. Det måste ha varit otroligt frustrerande för honom. Det var. Kan du tänka dig att hälla ditt hjärta i en låt bara för att se den hävdas av någon annan? Det är ett allvarligt förtroendebrott. Han förtjänade erkännande för sitt arbete. Verkligen. Fosters kamp belyser en vanlig fråga inom konsten. Ja, många konstnärer står inför utmaningen att skydda sina skapelser. Vad tror du fick Foster att fortsätta delta i dessa shower? Kanske var han hoppfull om att få sina låtar erkända. Det är vettigt. Han ville troligen dela sin talang med en bredare publik. Populariteten för minstrel shower måste ha varit en spännande möjlighet för honom. Det var det verkligen, trots utmaningarna. Prestationsvärden utvecklades snabbt. På tal om evolution, tror du att dessa föreställningar påverkade framtida musikgenrer? Absolut. Minstrel shower spelade en viktig roll i amerikansk musikhistoria. Deras inverkan kan fortfarande höras i olika genrer idag. Det är fascinerande hur musiken fortsätter att utvecklas och låna från det förflutna. Ja! Varje generation lägger sin egen touch till konstformen. Fosters erfarenheter påminner oss om vikten av att respektera konstnärlig integritet. Exakt. Att erkänna bidrag hjälper till att bygga en hälsosammare kreativ gemenskap. Jag hoppas att framtida konstnärer lär sig av dessa historiska lärdomar. Det gör jag också. De kan bana väg för ett mer respektfullt konstnärligt landskap. Här är att fira det förflutna så att vi kan skapa en bättre framtid inom konsten. Lektion 7. Köksartiklar. Keramiska knivar låter intressant, eller hur? Absolut. De är kända för sin skärpa och lätta design. Jag har hört att de håller sig vassa mycket längre än vanliga knivar. Ja, det är en betydande fördel. Vad mer ska jag överväga att köpa? Kanske en bra skärbräda. Det kompletterar de keramiska knivarna väl. Det är smart. En hållbar skärbräda är avgörande i alla kök. Jag föredrar bambu-skärbrädor. De är robusta och miljövänliga. Bra val. Bambu är också skonsam mot knivblad. På tal om köksredskap, har du funderat på att skaffa en mandolinskivare? Jag har. De gör skivning av frukt och grönsaker otroligt enkelt.
Dessutom kan du uppnå enhetliga skivor för sallader och garneringar. Exakt. Konsistens kan höja presentationen av dina rätter. Vad sägs om prylar? Varje kök kan dra nytta av några praktiska verktyg. Absolut. En bra skalare kan spara så mycket tid när du lagar mat. Jag tycker också att en nedsänkningsblandare är väldigt praktisk. Ja, det låter dig blanda soppor direkt i potten. Bekvämlighet när den är som bäst. Har du funderat på kryddlagring? Ja, ett kryddställ kan hjälpa till att hålla allt organiserat och tillgängligt. Det kan också ge en dekorativ touch till ditt kök. Jag håller med. Trevliga behållare för kryddor kan förbättra den övergripande estetiken. Och glöm inte att mäta koppar och skedar. Dessa är avgörande. Noggranna mätningar säkerställer framgångsrika recept. Denna shoppingresa visar sig vara ganska produktiv. Det är det verkligen. Vi bygger en fantastisk kökskollektion tillsammans. Här är kulinariska äventyr framöver med våra nya verktyg. Lektion 8. Möjligheternas marknad. Denna community board erbjuder en hel del saker att köpa och sälja. Det gör det. Jag tycker om att se vad folk erbjuder. Har du märkt något intressant? Jag såg en vintage-cykel till salu. Det såg orört ut. En vintage-cykel låter som ett fantastiskt fynd. Det gör det verkligen. Jag har funderat på att skaffa en till träning. Det är en bra idé. Cykling är både roligt och hälsosamt. Exakt. Vad sägs om dig? Har du sett något du kanske vill köpa? Det finns en handgjord bordslampa som fångade mitt öga. Det ser unikt ut. Det låter charmigt. Handgjorda föremål har ofta karaktär. Jag håller med. Jag älskar att stödja lokala hantverkare. På tal om möjligheter märkte jag också några lediga jobb på denna tavla. Ja! Det avsnittet är till stor hjälp för arbetssökande i samhället. Har du någonsin sökt en tjänst du hittat här? Jag har! Jag hittade mitt nuvarande jobb genom en liknande community board. Det är inspirerande. Det visar hur värdefulla lokala resurser kan vara. Exakt! Det förbinder människor och möjligheter på meningsfulla sätt. Kanske borde vi överväga att lägga ut våra egna artiklar till salu. Det är en lysande idé. Det kan hjälpa till att rensa våra utrymmen. Ja, plus vi kanske bara tjänar lite extra pengar. Tänk dig att förvandla gamla kläder till kontanter. Det skulle definitivt vara en win-win situation. Och för att inte tala om, någon annan kan dra nytta av våra artiklar. Absolut. Det är ett hållbart sätt att handla och sälja. Jag känner mig motiverad att städa ut min garderob nu. Jag också. Låt oss planera att göra det i helgen. Låter perfekt. Vi kan hjälpa varandra. Här är för att få ut det mesta av denna community-marknadsplats. Lektion 9.
Modebeslut. Ska vi shoppa i centrum eller kolla in några onlinebutiker? Jag tror att båda alternativen kan vara roliga. Det beror på vad du föredrar. Jag gillar atmosfären i centrum. Det är något med att surfa i butiker. Jag håller med. Du kan se kläderna personligen och prova dem omedelbart. Dessutom finns det vanligtvis mycket energi på gatorna. Exakt. Men att handla online kan vara bekvämare. Det är sant. Jag kan bläddra från bekvämligheten av min soffa. Och det finns ofta unika fynd i onlinebutiker. Det är en bra poäng. Har du några specifika färger eller mönster i åtanke? Jag har lutat mig mot jordnära toner på sistone. De känner sig så lugnande. Jordnära toner är underbara. Jag tenderar att föredra djärva färger. De lyser upp mitt humör. Ljusa färger kan vara kul. De gör verkligen ett uttalande. Har du funderat på några specifika mönster? Jag gillar blommönster, speciellt för våren. De är fräscha och livliga. Blommönster är alltid i stil. Jag föredrar geometriska mönster. De känns moderna. Geometriska mönster är bra. De lägger till en intressant twist till kläder. Låt oss göra en plan. Vi kan börja i centrum och se vad vi hittar. Låter perfekt. Om vi inte hittar något kan vi utforska online-alternativ senare. På så sätt kommer vi inte att missa några möjligheter att uppdatera våra garderober. Exakt. Jag är glad över att upptäcka nya bitar. Och om vi hittar bra saker, bör vi fira med en god bit. Jag älskar den idén. Shopping och efterrätt går hand i hand. Här är trendiga fynd och läckra godsaker framöver. Lektion 10. Ansvar för husdjursvård. Jag lovar att jag kommer att vara mycket försiktig med det. Okej. Jag litar på att du tar väl hand om vår lilla vän. Jag kommer att behandla det som guld. Vad är det första jag borde veta? Konsistens är nyckeln. Husdjur trivs med rutin. Jag kan hantera det. Jag kommer att hålla ett strikt matningsschema. Det är underbart. Också, var noga med att ge mycket uppmärksamhet. Absolut. Kärlek och tillgivenhet är avgörande för deras lycka. Ja, och glöm inte träningspass. De är väsentliga. Jag börjar med grundläggande kommandon, som att sitta och stanna. Perfekt. Positiv förstärkning gör underverk. Vad sägs om speltid? Hur mycket ska jag ägna åt det? En bra mängd varje dag. Det håller dem aktiva och engagerade. Kanske kan jag integrera några roliga spel som Fetch. Det låter roligt. Det hjälper till att bygga ett starkt band mellan er. Jag känner mig redo för denna utmaning. Några andra viktiga tips. Se bara till att du håller farliga föremål utom räckhåll. Det är en viktig punkt. Säkerheten kommer först. Och om du någonsin har frågor, tveka inte att fråga mig.
Jag uppskattar det. Att ha ditt stöd betyder mycket. Vi är i detta tillsammans. Kom ihåg att lagarbete gör allt enklare. Jag lovar att vara ansvarig och hålla allt organiserat. Bra! Du kan hämta den hemma hos mig imorgon. Jag kommer att vara där ljust och tidigt, redo att börja detta äventyr. Jag kan inte vänta. Detta kommer att bli en spännande resa för oss båda. Här är nya äventyr och ansvar. Lektion 11. Kommunikationens kraft. Det är fantastiskt att språket inte utgjorde ett stort problem när du reser. Absolut. Jag blev förvånad över hur mycket vi kunde kommunicera med gester och leenden. Icke-verbal kommunikation kan vara mycket kraftfull, kan det inte? Ja, det överskrider språkbarriärer och hjälper oss att ansluta. Hur var upplevelsen för dig i olika länder? Jag njöt av det. I Italien förlitade jag mig på handsignaler och ansiktsuttryck. Det låter underhållande. Lyckades du kommunicera effektivt? Förvånansvärt bra. Lokalbefolkningen uppskattade mina ansträngningar, även om min italienska var begränsad. Det är nyckeln. Människor svarar vanligtvis positivt på alla som försöker tala sitt språk. Jag fann att det var sant i Spanien också. En vänlig attityd går långt. Jag minns en tid i Japan när jag använde Google Translate för att hjälpa mig att beställa mat. Det är en kreativ lösning. Teknik kan hjälpa enormt i kommunikationen. Det kan det verkligen. Men ibland, det var bara kul att peka på bilder på menyn. Det tar bort mycket tryck. Att äta kan vara ett äventyr i sig. Ja! Och varje upplevelse hjälper till att bygga förtroende för att kommunicera. Absolut. Varje resa lär oss något nytt om att förstå andra. Skulle du säga att resor har förändrat ditt perspektiv på kommunikation? Definitivt. Jag har lärt mig att vara mer anpassningsbar och öppensinnad. Jag känner på samma sätt. Olika kulturer visar oss olika sätt att ansluta. I slutändan handlar det om att bilda relationer, oavsett språk. Här är fler resor och glädjen att få kontakt med människor överallt. Lektion 12. Hantera stress. Ja, jag har haft min del av stress på sistone. Jag kan relatera. Det känns som att stress bara är en del av livet ibland. Vad sägs om dig? Har du hittat effektiva sätt att hantera det? Jag har några tips som verkar hjälpa. Först prioriterar jag mina uppgifter. Det är en smart strategi. Att bryta ner uppgifter kan göra dem mindre överväldigande. Exakt! Jag ser också till att avsätta tid för pauser. Att ta pauser låter viktigt. Vad brukar du göra under dem? Jag gillar att ta korta promenader eller göra några sträckor. Det fräschar upp mitt sinne. Bra idé. Fysisk aktivitet kan göra underverk för stressavlastning. Det gör det verkligen. Jag tränar också djupa andningsövningar när jag känner mig orolig. Jag har hört att djup andning kan vara mycket fördelaktigt. Hur gör du det?
Enkelt. Jag andas in djupt i 4 räkningar, håller i 4 och andas ut i 4. Det låter enkelt. Jag borde försöka införliva det i min rutin. Du kommer att tycka att det är ganska lugnande. Jag tycker också om att lyssna på musik som en stressavlastare. Musik har en så kraftfull effekt. Vilken genre föredrar du? Jag varierar mina val, men klassisk musik hjälper mig verkligen att fokusera. Det är fantastiskt. Det skapar en lugn atmosfär. Finns det några andra tips du skulle rekommendera? Journaling kan också vara terapeutiskt. Det hjälper till att uttrycka tankar och känslor. Jag har aldrig provat det. Hur fungerar det? Det låter dig reflektera och bearbeta. Dessutom kan du spåra vad som utlöser din stress. Det låter spännande. Jag kanske börjar journalföra för att utforska mina tankar. Du kommer att bli förvånad över vad du upptäcker om dig själv. Tack för de underbara tipsen. Jag känner mig mer utrustad för att hantera stress nu. Jag är glad att hjälpa till. Kom ihåg att hantera stress är en resa. Här är att hitta balans i våra livliga liv. Lektion 13. Fitnessrutiner och välbefinnande. Jag har gått på gymmet regelbundet 3 gånger i veckan. Det är fantastiskt. Konsekvens är nyckeln till att uppnå dina mål. Absolut. Jag började också göra yoga varje lördag. Yoga kompletterar din gymrutin vackert. Hur mår du efter varje session? Jag känner mig otroligt avslappnad och fokuserad. Det balanserar intensiteten i tyngdlyftning. Det är underbart. Yoga kan öka flexibiliteten och minska stress. Ja, och det hjälper till med återhämtning efter dessa intensiva träningspass. Har du märkt några förbättringar i din styrka eller uthållighet? Definitivt. Jag kan lyfta mer än vad jag kunde för några månader sedan. Det är imponerande. Det visar att ditt hårda arbete lönar sig. Tack. Jag känner mig ännu mer energisk hela dagen. Det är en betydande fördel. Motion kan öka det totala humöret och energinivåerna. Det gör det verkligen. Dessutom tycker jag om känslan av gemenskap på gymmet. Gemenskapsstöd kan vara otroligt motiverande. Har du en träningskompis? Det gör jag. Vi håller varandra ansvariga och uppmuntrar varandra. Det är ett utmärkt tillvägagångssätt. Det gör träningen roligare. På tal om njutning, har du några favoritövningar? Jag älskar styrketräning. Det stärker mig, särskilt när jag ser framsteg. Det är jättebra. Vilken är din favoritmuskelgrupp att träna? Jag tycker om att jobba på benen. Starka ben är viktiga. Jag håller med. De är avgörande för övergripande stabilitet och styrka. Har du någonsin provat några gruppträningskurser? Några, men jag föredrar ett mer personligt tillvägagångssätt. Det är vettigt. Att skräddarsy din rutin efter dina behov är viktigt. Ja. Jag planerar också att införliva fler utomhusaktiviteter snart.
Det låter spännande. Naturen lägger till ett uppfriskande element till fitness. Här är att vara aktiv och prioritera vår hälsa. Lektion 14. Firar kanadensisk historia. Visste du att Bethune föddes i Gravenhurst, Ontario, 1890? Det gjorde jag inte. Det är ganska intressant. Jag älskar att lära mig om inflytelserika personer. Han var verkligen inflytelserik. Han var son till en presbyteriansk minister. Det formade sannolikt hans värderingar och engagemang för att hjälpa andra. Väldigt mycket så. Bethune blev läkare och gjorde betydande bidrag till medicin. Hans arbete under det spanska inbördeskriget är särskilt anmärkningsvärt, eller hur? Absolut. Han var dedikerad till att ge medicinsk vård till de sårade. Jag beundrar hans mod och engagemang. Det krävs en speciell person för att gå in i sådana farliga situationer. Ja, han skapade till och med medicinska kliniker i frontlinjerna. Det är anmärkningsvärt. Han förkroppsligade verkligen tjänandets anda. Utöver bara medicin var han också en förespråkare för social rättvisa. Det lägger till ytterligare ett lager till hans arv. Han kämpade för jämställdhet och tillgång till vård. Exakt. Hans tro på universell hälso- och sjukvård är fortfarande relevant idag. Det är inspirerande att se hur en person kan påverka så många liv. Jag tycker att det är viktigt att hedra figurer som Bethune i vår historia. Absolut. De tjänar som påminnelser om kraften i medkänsla och engagemang. Jag undrar hur hans uppväxt påverkade hans äventyrliga anda. Att växa upp i en ministerns hem kan ha ingjutit en känsla av plikt i honom. Det måste ha varit en stark drivkraft i hans resa. Historien visar oss ofta att våra rötter formar våra öden. Låt oss fortsätta utforska andra inspirerande figurer och deras berättelser. Lektion 15. Erkänna framsteg. Det är viktigt att erkänna och uppskatta våra framsteg, tycker du inte? Absolut. Att reflektera över våra prestationer hjälper oss att se hur långt vi har kommit. Det motiverar mig att fortsätta driva framåt. Ja, att fira små segrar gör resan värd. Jag minns när jag kämpade med mina fitnessmål. När jag ser tillbaka har jag förbättrats enormt. Det är fantastiskt. Jag beundrar ditt engagemang. Tack. Jag insåg att erkännandet av mina framsteg gjorde mig mer engagerad. Jag känner likadant med mina studier. Att fira mina betyg motiverar mig att arbeta hårdare. Det är en underbar känsla när hårt arbete lönar sig, eller hur? Ja, det uppmuntrar oss att sätta ännu större mål. Jag tycker att det är fantastiskt att dela våra framgångar med varandra också. Definitivt. Att dela prestationer skapar ett positivt stödsystem. Jag tycker om att höra om dina milstolpar. De inspirerar mig att sträva efter mer. Jag uppskattar det. Din resa inspirerar mig också. Låt oss göra en vana att diskutera våra framsteg regelbundet. Det låter som en bra idé. Vi kan hålla varandra ansvariga.
Dessutom kommer det att stärka vår motivation när tiderna blir tuffa. Exakt, att veta att någon tror på dig gör stor skillnad. Här är att erkänna våra prestationer, stora som små. Lektion 16. Naturens fördelar. Att spendera tid i naturen främjar definitivt mindfulness och tillfredsställelse i våra dagliga liv. Jag håller helt med. Bara att vara här får mig att känna mig mer lugn. Det är något lugnande med naturens sevärdheter och ljud. Absolut. Naturen har ett speciellt sätt att grunda oss. Jag upplever ofta att mina bekymmer försvinner när jag är utomhus. Ja, det gör att vi kan fokusera på nuet. Har du märkt några specifika aktiviteter som förstärker denna känsla? Ja, enkla aktiviteter som att gå eller meditera under ett träd kan vara mycket effektiva. Ska försöka meditera utomhus. Den friska luften måste hjälpa till att rensa sinnet. Definitivt. Naturen ger en vacker bakgrund för meditation. Vad sägs om att spendera tid på trädgårdsarbete? Jag hör att det kan vara terapeutiskt. Det är det verkligen. Trädgårdsskötsel förbinder oss med jorden och lär tålamod. Jag beundrar hur något så enkelt som att plantera frön kan ge glädje. Växter växer långsamt, men de belönar din omsorg och ansträngning. Och de tillför skönhet till vår omgivning också. Exakt. Den känslan av prestation är djupt tillfredsställande. Hur ofta spenderar du tid i naturen? Jag försöker gå en promenad i parken minst några gånger i veckan. Det är ett underbart åtagande. Jag borde följa ditt exempel. Du kommer att märka skillnaden i ditt humör, jag lovar. Jag ser fram emot att känna mig mer kopplad till naturen. Låt oss planera en naturdag tillsammans. Vi kan utforska olika parker. Bra idé. Vi kan upptäcka nya vandringsleder. Ja, varje besök är en möjlighet till mindfulness. Här är att omfamna naturens skönhet i våra liv. Lektion 17. Planera den perfekta resan. Har du kollat recensionerna för de hotell vi överväger? Ja, det gjorde jag. Det är viktigt att läsa recensioner innan du fattar ett beslut. Absolut. Recensioner kan ge oss inblick i kvaliteten på hotellen. Hur är hotellen när det gäller läge? Från vad jag såg är många bekvämt belägna nära populära attraktioner. Det är utmärkt. Att vara nära attraktioner kan spara mycket restid. Ja! Dessutom kan vi utforska mer utan att oroa oss för transport. Stick något hotell ut i recensionerna. Ett hotell fick högt beröm för sin utsikt och tillgänglighet. Visningar är alltid en bonus. Det kan förbättra den övergripande upplevelsen. Exakt. Det sista vi vill ha är ett hotell långt ifrån allt. Jag håller med. Det skulle vara slöseri med tid och energi. Vilka andra faktorer tycker du att vi bör överväga? Förutom läge är bekvämligheterna viktiga. Saker som gratis frukost kan göra skillnad.
Gratis frukost är ett stort plus. Det hjälper oss att spara pengar till andra aktiviteter. Ja, och en bra pool kan vara ett trevligt sätt att koppla av efter en dag med utforskande. Visst, men jag föredrar också ett gym. Att vara aktiv på semester är nyckeln. Mycket sant. Vi vill känna oss uppdaterade, inte tröga. Ska vi begränsa våra alternativ baserat på de recensioner vi hittade? Absolut. Låt oss lista de 3 bästa hotellen och jämföra dem. Låter som en plan. Jag känner mig redan upphetsad över den här resan. Jag också. Det kommer att bli ett äventyr fyllt med fantastiska minnen. Här är att planera den perfekta tillflykten. Lektion 18. Matlagning av läcker lasagne. Vilka ingredienser behöver du till vår lasagne? Tja, du behöver köttfärs som bas. Köttfärs låter perfekt. Vad mer behöver vi? Du behöver naturligtvis också lasagnenudlar. Jag antar att vi vill ha den kokfria typen för att spara tid. Ja, det gör processen mycket enklare. Jättebra. Vad sägs om ost? Ost. Du behöver ricotta, mozzarella och parmesan. Ost gör allt bättre. Jag kommer inte att snåla på det. Exakt! Ju mer desto bättre, särskilt med lasagne. Vad sägs om såsen? Ska vi göra det från grunden? Jag föreslår att du använder en bra marinara-sås. Det ger bra smak. Låter bra. Behöver vi några grönsaker? Ja! Ett lager spenat eller zucchini kan förbättra skålen. Jag älskar den idén. Det kommer att lägga till färg och näringsämnen. Absolut! Nu behöver vi några kryddor. Har du italienska örter? Jag har oregano och basilika till hands. De är viktiga för smak. Perfekt! Slutligen, har du vitlök och lök? Självklart. Vitlök ger en underbar doft i skålen. Vi är på väg att skapa något gott. Jag är upphetsad. Att laga mat tillsammans är alltid roligare. Definitivt. Dessutom kan jag inte vänta med att njuta av vår skapelse efteråt. Här kommer en fantastisk lasagne. Låt oss komma igång med att hacka och skikta. Lektion 19. Förstå historiskt sammanhang. Jag tittade på den dokumentären om hur indianer var tvungna att ge upp striderna och flytta in i regeringssponsrade reservationer. Det är en komplex och ofta smärtsam del av historien. Ja, det är nyktert att tänka på de strider de mötte. Tvångsflyttningen var traumatisk. Det påverkade deras sätt att leva kraftigt. Jag kan inte föreställa mig hur svårt det måste ha varit att anpassa sig till en ny miljö. Det måste ha känts som att förlora en betydande del av sin identitet. Absolut. Anslutningen till deras land och traditioner var djupt rotad. Och ändå visade många stammar motståndskraft inför svårigheter. Verkligen. Det är inspirerande att se hur de bevarade sina kulturer.
Har du hört talas om ansträngningarna idag för att återkräva några av de förlorade rättigheterna? Jag har. Många stammar arbetar aktivt för att bevara sina språk och traditioner. Det är uppmuntrande. Det visar en stark vilja att hålla sitt arv vid liv. Jag beundrar deras beslutsamhet. Historien ska erkännas, inte glömmas bort. Exakt. Utbildning om dessa frågor är avgörande för förståelse. Det kan också främja respekt för dessa samhällen och deras bidrag. Ja, jag uppskattar att vi kan diskutera dessa frågor öppet. Samtal som detta leder idealiskt till större medvetenhet och empati. Jag håller med. Så, hur kan vi stödja ansträngningar för att lära sig mer om inhemska kulturer? Vi kan börja med att delta i kulturevenemang och engagera oss i lokala stammar. Det är en utmärkt idé. Det gör att vi kan ansluta och lära oss direkt. Jag tror att det är viktigt för alla att delta i denna inlärningsresa. Här är för att utöka vår kunskap och förståelse för historien. Skål för det! Låt oss fortsätta att utforska och hedra det rika tapetet i vårt delade förflutna.